Hej och välkomna till avsnitt 3 som handlar om ekologi. I det här avsnittet ska vi titta på vattnets kretslopp men vi ska också titta på hur kolets kretslopp fungerar. Målet för det här området är att du ska kunna beskriva både vattnets kretslopp men även kolets kretslopp. Ett kretslopp det beskriver hur olika ämnen cirkulerar i ett ekosystem. Och De här ämnena de rör sig på olika sätt mellan det som kallas för litosfären, det som kallas för hydrosfären och atmosfären. Och vi ska framöver titta på några olika kretslopp. Vi ska titta på vattnets kretslopp, kolets och kvävets kretslopp. Det är viktigt att komma ihåg då att det är bara olika ämnen som rör sig i kretslopp när det då gäller energin, till exempel som i ett ekosystem eller näringskedja så säger man då istället att energin flödar. Och det beror ju på att energin till slut stål, strålar ut i rymden och inte återgår då till producenterna. Ungefär 25 av jordens yta består av land. Och det innebär då att ungefär 75 av jordens yta består av vatten i form av till exempel hav, sjöar och vattendrag. Och Av allt vatten som finns på jorden så är hela 98 saltvatten. Och med saltvatten så menar man då vatten som har en salthalt över 3 Och som du vet så finns det många olika salter men när vi pratar om salt i det här sammanhanget så menar vi framförallt då natriumklorid. Endast 2 är då sötvatten och med sötvatten menar man då vatten som har en salthalt under 0,05 Och I Östersjön så varierar salthalten från norr till söder. Och vatten som har en salthalt mellan 3 och 0,05 kallas då för bräckt vatten. Man brukar säga att bräckt vatten är en blandning av sötvatten och saltvatten. Och Östersjön har just bräckt vatten och får ju sitt saltvatten då från Atlanten via Kattegatt och de danska sunden. Och Sötvattnet kommer ju då från olika vattendrag som mynnar ut i Östersjön samt genom nederbörd, till exempel regn. Vi ska nu börja med att titta på vattnets kretslopp. Och vattnets kretslopp drivs av solen. Och när solens strålar värmer upp vattnet i våra hav och våra sjöar så övergår då vattnet från flytande form till gasform. Och man säger då att vattnet avdunstar. Vattenången gör sig sedan med hjälp av vindar in över land och där stiger då vattenången uppåt samtidigt som den då kyls. Och till slut så övergår den här vattenångan då till flytande form igen och detta kallas då för kondensering. Vattnet kommer sedan att falla ner i form av regn, snö eller hagel som ett gemensamt namn då kallas för nederbörd. En del av vattnet som når marken samlas sedan i sjöar och vattendrag och detta vatten då kallas för ytvatten eftersom det då stannar kvar på just jordytan. Men en del vatten rinner ner genom markytan och samlas under marken i olika håligheter. Och detta vatten kallas då för grundvatten. Och både det här ytvattnet och grundvattnet rör sig då och hamnar till slut i havet. Och denna process kallas då för avrinning. En del av det här ytvattnet rör sig inte ut till haven och sjöarna utan en del av det här utvattnet avdunstar också och då hamnar det i atmosfären igen. Alla växter tar upp vatten från marken och för att bland annat kunna genomföra fotosy fotosyntesen. Då. Och en del av det vattnet som växten tar upp lämnar växten via bladen och detta kallas då för transpiration. Vattnet som lämnar bladen gör det genom de här små hålen under bladet och de här hålen de kallas ju för klyvöppningar. Innan vi tittar på kolets kretslopp ska vi titta på i vilka olika former kol kan förekomma i atmosfären. Atmosfären är ju då det här tunna skiktet av gaser som finns runt omkring jordklotet. Och Det mesta av atmosfären det består av kväv eller kvävgas. Ungefär 78 av atmosfären är kvävgas. Ungefär 21 består av syrgas och resterande del av atmosfären består då av argon och en massa andra då ädelgaser. Till exempel xenon, neon, väte, helium och trypton. Koldioxidhalten i atmosfären är endast 0,039 Men trots att det är så lite koldioxid så har koldioxid ändå en viktig roll i kolets kretslopp. Förutom att kol finns bundet i koldioxid i atmosfären så finns kol även i något som kallas för klorfluorkarboner. Och kol finns även då i en annan gas som kallas för metan. Nu ska vi titta på kolets kretslopp och vi börjar med att titta på hur kol lämnar atmosfären. Kol lämnar ju då atmosfären genom den här processen som kallas för fotosyntes. Vid fotosyntesen så omvandlas då koldioxid och vatten med hjälp av solenergi då till glukos och syrgas. De här organismerna som kan genomföra fotosyntesen det är ju växter, alger och cyanobakterier. Och gemensamt för alla de här organismerna är ju att de innehåller det här gröna färgämnet som kallas för klorofyll. Och Det gör då att de kan fånga upp den här solenergin. Cyanobakterier de är ju encelliga prokaryoter och det innebär ju då att de inte har några kloroplaster, men trots detta då så har de en form av klorofyll i alla fall så att de kan fånga upp solenergin. En stor del av den här koldioxiden som finns i atmosfären den löser sig också i haven. Och när koldioxid löser sig i vatten så bildas ju då kolsyra som är en svag syra. Och kolsyran omvandlas direkt till vätejoner och till vätekarbonatjoner. Vätekarbonatjonerna omvandlas sedan till karbonatjoner och vätejoner. Och I haven så finns det en hel del kalciumjoner och de här kalciumjonerna de kan då reagera med de här karbonatjonerna och bilda något som kallas för kalciumkarbonat eller kalk som det också kallas. Många djur som har skal till exempel musslor och snäckor de använder sig just av det här kalciumkarbonatet för att bilda sina skal och skelett. När de här organismerna dör så faller de till botten och då faller även deras skal till botten. Och med tiden så ger de här kalkhaltiga skalen och upphov till det som kallas för kalksten. Kalkstenen kan också sen vittra och på så sätt så frigörs de här jonerna igen i havet, de här kalcium och karbonatjonerna. Kålet som binds genom fotosyntesen, den binds ju i producenterna och sen förs det här kolet vidare i näringskedjan via konsumenterna för att sedan till slut nå toppkonsumenterna. Vi tittade tidigare på hur kol lämnade atmosfären. Men nu ska vi istället titta på hur kol återgår till atmosfären. Och Det här kan ske på lite olika sätt. Ett sätt är ju då att kol kan återgå från haven. På samma sätt som koldioxid löste sig i haven så kan då koldioxid lämna haven på samma sätt. Men det är också så att kol kan återgå till atmosfären genom att växter och djur andas. Och den här processen den kallas ju då för cellandningen och den sker då i cellernas mitokondrier. Ett annat sätt som kol kan återgå till atmosfären på det är genom att bakterier och svampar bryter ner döda organismer. Och då återförs också kol till atmosfären genom cellandningen. Sådana här organismer kallas ju då för nedbrytare eller saprofyter. Om organismerna inte bryts ner utan hamnar i en syrefattig miljö så kan de bevaras och lagras i marken. Och då bildas det sådana här fossila bränslen som till exempel stenkol, olja och naturgas. Och vi människor använder ju de här bränslena och förbränner de här ämnena och på så sätt frigörs då koldioxid genom den här förbränningen.